Undrar om det här som är som typ parningsrop för dem. Men jag bara... Ja, titta, nu kommer den ut. Kom ut då. Hola, señoras, señoritas. Det är natt. Det är farligt ute. Jag måste ha armor. Ba. Mycket bättre. Det här är mitt eget modpack. Där jag har lagt ner de bästa moddarna i hela Minecraft. Så det är uppdaterat för 1.19.2. Månen är fin. Jag ska sova. Vi ska göra en uppgradering till min backpack. Det är massa som händer nu, ser ni. Det ska hända härnäst nu då. Det är att jag kommer dra ut i världen. Och spotta ut den där. Vi kommer gå och leta efter byar och hitta waystones. Och leta reda på såna här fina mystical flowers. Ni ser att de här skimrar lite fint. Så här, åh, de dinglar lite vid. De bara partiklar sig. Såna här ska vi hitta. Och vi ska göra magiska ting med dem. Men först ska vi ner till byn. Och den här byn. Och titta in det här huset också. Titta här. Ett lite fint hus. Och vem kan bo där? Ja, farmor på Höga berget kanske. Jag vet inte. Nej, det är nog inte. Ulf Kristersson kanske. Nej, han bor inte på Höga berget. Han orkar inte det. Det vill jag klippa. Klipp! Hur mycket? En! Jag vill ha ull nämligen. Dels av två grejer. Vi ska göra en flower pouch som vi kommer lägga blommorna i. Sen vill jag också göra en sleeping bag så jag kan sova på vägen. Utan att sätta min spånpunkt någonstans. Så det här är alltså ett modpack bestående av de bästa moddarna som finns just nu. De mest populära moddarna. Och det är lite blandat. Klipp! Klipp! Så titta, nu har vi tre stycken black wool. Då gör vi en svart. Så, nej. Kanske bara går att göra en sån här. Ha! Där, sleeping bag. Så, okej. Får jag ha en crafting table på mig då? Oh, det vill jag samla in. Här ska vi se om vi kan stänga ner den här crafting-grejen. Jag har en bur här och en fågel. Whoop! You can only capture small animals. Men det är ju det. Det är ett jättelitet djur. Får ta den så här istället. Jag springer runt med fåniga lilla fågel. Vi kan släppa ut den i byn här borta. Det är så jäkla fult om man kan fånga den så här. Nej, det är smet. Grus, kan jag fånga in dig då? Va? Nej. Men alltså, kan man uppgradera den här för att få... Nej, det kan man inte heller. Och då man kan fånga in då. Här har vi i alla fall blommor. Red flower. Vi ska samla alla färger. Och så ska vi se i byn här om det finns en sån där waystone. Jag tror det ska göra det. En tvättbjörn! Kan vi fånga in tvättbjörnen? Oh, hej! Ja! Gotcha! Gotcha! Du följer med mig. Blåa blommor. Okej, okay, så jag tror inte det spånar några waystones. Man craftar dem själv, eller vadå? Åh, en hatt! Decreases the trading prices of villagers. What? Åh, vad snyggt. Både en järnhjälm och den här på mig. Otroligt snyggt. Det ser inte ens snyggt ut nu. Okej, vi kikar in det här stora huset så får vi se vad det är för någonting. Kanske något farligt. Vem vet? Är du farlig? Du är farlig! Oh my god, du är ett osynligt skelett! Det är en typ av dungion kanske. Haha! Och joink! Haha! Joink! Alltså det där var ju riktigt bra. Ender pearls och lapis och ja, järnsvärd behöver jag ju inte. Men iron boots ska byta ut. Byxorna kan jag få nya. Hallå! Två skelett. Okej. Okay. Men ändå loot här. Don't mind if I do! Ja! Map? Men det är ju ingen treasure map. Och knockback. Sharpness. Shark Tooth Arrow. Kan se på den här kartan, men jag tror det bara är... det är? Det är en skatt! Say what in the butt. Här då. With the rose. Diamant. Hjälm. Gud vad bra. Det var det. Ja, men då vet jag det. De här husen är alltid bra att gå till i så fall. Riktigt nice. Nu ska vi bara typ sussa lite här, tror jag. Jag tänker i alla fall gå till den här skatten. Vart den är. Den är nog inte så allt för långt bort, tror jag. Ska bara söderut. Wow, okej. Okay. Ett luftskepp. Nice. Det kan tyvärr inte gå upp i just nu. Kanske sen när vi skaffat jetpack. Kan vi dra upp i det här? Är det här någon sorts stall jag kommer till? Hallå? Ja, ett övergivet stall typ. Eller vad är det? Oh, är det mine colonies? Tufft. Är det här en mine colony stad som är övergiven? Och den här staden skulle man ju kunna bygga upp på nytt. Bara man skaffar liksom en ny koloni här tror jag. Då borde de börja arbeta här. Det finns liksom färdiga guard tower och grejer. Coolt. Det ska vi ta och titta på en annan gång. Vi har ju liksom massa coolt att göra i modpacket. Residence, här bor de. Med ugnar och grejer. Det är liksom färdiga hus. Alltså jäkla coolt. Här har vi gråa blommor, det ska vi också ta med. Och bruna.
Det jag saknar är vita blommor. Det är där man börjar med i Botania. Och det är vita magiska blommor. Det är inte så vanliga Minecraft-blommor. Men jag ska nog dra till den här skatten, får vi se. Om det ens är en skatt, det kanske är en fälla. Det är något väldigt stort. Är det en val? Åh, oh, jäklar! Det är en jättedelfin eller en val. Jag vet inte vad det kan vara. Var den är så... Följer den efter mig här? Jag vet inte, kan det späckhugga eller vad är det för någonting? Det här är ju asfarligt. Oh my god. Kolla, det är små myror. De samlar liksom in löv från träden. Och tar till sitt lilla Det här var ju jättekult. Vad är det för mod? Alex mobs, okej. Okay. Så de tar löv och så lägger de i sitt... Jättekult! I alla fall, det är inte därför jag är här. Utan jag är här för skatten. Och jag har gått lång väg. Alltså, tiden jag lägger ner för er skull. Kolla, och båt. Hittat ett ocean monument som är moddat. En piratbåt med pillagers. Ännu en mine colonies by. En liten by som jag sket i. För att slutligen komma ner hit. Och det här, vi kommer ta en tupplur. Och så ska vi hem igen. Nej, vi ska leta efter skatter. Vi ska gräva nu, tror jag. Och vart kan vi hitta det här då? Om det är på samma sätt som när man gräver vanliga skatter så ska den ligga på... Nu ska vi se. Man tittar på chunk, tror jag. Den här delen här. Då ska det stå 9 och sen 9. Fast det kommer inte gå. Nej, här är det man tittar på. Block. 9, 9. Eller? Ja, jag tror det. 9. Hur funkar det här nu? Det borde inte vara samma. Jag får nog gräva ut helt enkelt här. Så vet jag inte hur långt ner den här är heller. Är den under jorden eller är den under sten? Jag gissar på att den är under sten. Eller jord menar jag. Man kan aldrig vara säker. Och ärligt talat så misstänker jag att det inte är någonting alls. Fast det måste ju vara någonting. Har jag gått hit i onödan? Ja, okej. Okay. Jag tror inte det finns någonting här. Men det kanske kan vara typ en byggnad. Men det kan ju lika gärna vara typ längst ner under världen. Nej, tack. Not today, sir. Jag funderar på om vi kan göra någonting med den här. Leafcutter antil, ant chamber och... Jag vet inte vad de skulle kunna göra åt oss egentligen. Men nu är vi i en djungel i alla fall, så det är ju nice. Vi kan hämta hem lite sånt här. Och vi är 4,500 block hemifrån. Jag hittar pelefianter. Kan vi göra någonting med pelefianterna? Jag vet att man kan rida på dem, eller? Kan man inte det? Ta en sadel. Då måste man tämja dem på något vis. Det fanns väl jordnötter där för mig? Peanut. Ja, ah, okej. Okay. Inte den där. The thermal cultivation. Ja, det vill vi inte ha. Bananer finns det ju. Finns bananträd. Hur ska vi hitta sånt då? Det vet man inte heller. Ah, ja. Mitt uppdrag just nu är väl helt enkelt att hitta såna här blommor. Som den här. Purple. Nu åt den. Jag hörde att du åt någonting. Vad åt du för något? Hörde du? Åt du något från trädet här? Vill du äta kyckling? Är du köttätare? Varsågod. Ja, den äter någonting från marken här. Är det några buskar som den äter? Åh, oh, jäklar. Ja, den äter busk. Det är så lövblock äter den. Fan, coolt. Ah, ja, det är inte därför vi är. Jag blir så fascinerad av de här elefanterna. Wow. Nej, tack. Här är de. Mystical white flower. Det är de här man börjar modden med. I Botania. Nog med äventyr. Nu gittar vi fan hem. Återigen hemma. Nu ska vi göra en lexika Botania. Det här är början till allt i Botania. Vi ska testa det här igen. För det var jättelänge sedan jag spelade den här modden. Det är en magimod som man håller på med blommor i. Helt enkelt. Först vad vi ska göra är en Petal Apothecary. Så. Och den här ska vi fylla med vatten. Jag kråkar som håller på att snor en massa grejer här. Jag blev så distraherad där. Jag tänkte att jag var så gullig. Hej då, kråka. Ha så kul. Det nått upp frönas som jag slängt ut där som jag inte ville ha. I alla fall, för att skapa den första magiska blomman så ska vi ha de här vita grejerna här. Så vi måste ha 2 stycken sådana. Och vi skapar petals av dem. Och det slänger vi ner i den. Och sen ska vi också ha frön. Vart har vi frön då? Har jag slängt bort alla frön? Ska se om vi kan få några vanliga jäkla frön. Det kanske blir svårt. Där! Så det var allt annat skit man fick här. Så vi får börja odla upp lite sådär. Och då har vi då 21 frön. Nice. Vi slänger ner den där. Och så fick jag en Pure Daisy, va? Jajamän. Den här är lite, alltså inte konstig, men den här tillverkar olika stenar. Jag tror att om det är smoothstone man sätter ut runt kanske. Men även stockar. Ser vi att det blinkar så magiskt så. Nu förvandlas de till magiskt trä. Jag har gjort det förut. Jag kommer ihåg, varför tog jag en screenshot? Jag kommer ihåg vad jag gör det här. Det är så här, living wood får man då. Och då kan man göra pinnar av den. Nej, det var vanliga pinnar.
Jag ska ge oss en magisk stav. Där, living wood twig. Jaha, det var så. I see, I see. Sen är det bara att göra sin första magiska stav. Och jag gjorde tydligen en rosa. Det var ju bra. Och så ska vi ha vårt lilla... Nej, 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 nej. Du ska sitta där, vi ska ha den där. Du ska vara instängd där, du är fin. Du ska titta på när jag gör magiska ting. Vi borde vända dig åt den här istället. Så du kan titta. Nej, men... Så, nu kan du liksom titta på när jag gör de här magiska grejerna. Så kan du förundras över mina krafter. Vi ska göra ett instrument här också tydligen. Som heter kakofonium. Och jag funderar på vad den här gör, om den drog upp typ växter, eller hur funkar den? Craft a cacophonium to mildly infuriate your foes. Det låter ju ingenting. Ah, just det! Man högklickar på en mobb, så är det, och så kan jag härma den. Så nu går det inte, låter som en kyckling. Det låter som en björn då. Jajamän! Så den här tutan härmar alla djur och alla mobs som jag kan hitta. Ender Dragon kanske också. Vi sparar den här så länge. Så ska vi hitta något riktigt irriterande djur och härma sen. Nu behöver vi skapa de här stenarna. Så du får flytta på dig. Flytt. Så, nu är det bara att vänta. Nu kommer de. All right, så då har vi de stenarna. Och med de här så kan vi skapa en mana pool. Det är nu de magiska tingen börjar. För i den här så kommer vi nu föra in magisk kraft. Men... Innan dess så har jag ett till uppdrag. Det är någonting som jag måste göra. Alltså, vi snackar hämnd nu. Jag kan få min tuta och låta som en villager. Nu ska ni... Alltså, nu kan ni äntligen få smaka på er egen medicin. Hur känns det här? Hur känns det att ha en som skriker i öra på det hela tiden? Va? Undrar om det här som typ parningsrop för dem. Men jag bara... Vänta, nu kommer... Ja, nu kommer den ut. Kom ut då. Ja, nu! Titta! Titta! Han tittar ut lite grann! Går du? Han är nyfiken. Hallå! Jag låter precis som dig! Hur är läget? Är ni och badar här, eller vad gör ni någonting? Ja, nu har jag världens mest irriterande trumpet i alla fall. Jag är asnöjd. Tack för att ni kollat. Vi hörs imorgon. Hej då!